I varje sån här mapp, här har jag er allihopa men ni har ju bara er själva förstås, så har ni fått en mastermatris. Ser ni här? Thomas och Harald och Fanny och ja. Jag hade faktiskt inte fått den. Där har vi Sara. Allihopa har fått en biologi 1 mastermatris. Om ni inte skulle ha fått det, då får ni hojta till, för då har jag missat någon. Ni har också fått pdf ifrån Ut i skogen. Och här ligger ju era riktiga matriser. Jag tänker inte ta upp Saras här nu, utan jag testar med testeleven här istället. Som också har fått en mastermatris. Och den ser alltså ut så här. Den har legat där ganska länge, så det kanske är flera som har sett den. Alla målen som finns i biologi finns med här. Alla kraven. Här har ni målen, här har ni kraven. Men här har ni också faktiskt det centrala innehållet. Väldigt kortfattat. Bara då ekologi, genetik, evolution. Och vad ni gör när ni fyller i den här, det är att ni går in på eran pdf. Den här finns också på fronter. Och så tittar ni här. Hur ser det ut? Här är det grönt, här är det grönt. Okej, då fyller jag i den. Precis på samma sätt i min mastermatris. Fyller jag i så här. Grönt, och så är det ekologi vi håller på med där. Så där, och sen hade jag visst grönt där också. Oj, inte alltihopa ska vara grönt här. Så. Och sen hade jag faktiskt grönt här också. Just det här målet kunde ni inte ha med en E på ute i skogen. Ja, och sen så fortsätter man så här, fyller i. Utefter måste jag gå tillbaka och titta. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag hade. Där hade jag också grönt. Och sen så fortsätter jag att fylla i det så här. Och ekologi. Så där. Och sen så hade jag då en som var gul här. Också. Det är gult. Och så är den där grönt. Så där. Så fortsätter man. Och så gör man det i hela matrisen. Och det finns faktiskt kommentarer också på den här pdf:en. Och de får ni fram genom att helt enkelt trycka arkiv här, hämta. Så hämtar den liksom ner eran pdf då. Så ploppar ni upp den här och då kommer ni se att ni har en liten ruta här uppe som ni klickar på. Då kan man ju vara stolt över det här, så man vill man ha lite koll också på sin matris, så då kan man ju bara klistra in det här i sin stora biologimatris. Kan man skriva så här. Kommentar från Ut i skogen. Se sådär. Snyggt då. Så vet vi det. Och där står ju också då hur ni ska fortsätta jobba. Hur ni ska göra för att få det här grönt. Om man nu vill det till exempel. Det här är alltså underlaget för ert betyg i biologi. Och det är också underlaget för att vi ska kunna diskutera mitt kursomdömen efter jul. För det kan ju vara så då att i genetikprojektet till exempel. Eller varför inte redan i glokalt. Ja, men då kanske ni har fyllt i det här. Och är det glokalt, ja då blir det ju grönt på ekologi här. Då fyller man i det om ni kommer få en sån matris från mig. Då har det, då är det grönt på ekologi. Men det kan ju också vara så att det står kvar här. Jag har fortfarande inte fyllt i det när det gäller ekologin. Men genetiken, där har ni verkligen hajat det här. Då blir det genetiken som är grön. Då fyller ni grönt här, för ni har ju uppnått grönt. Men jag kan se här att under ekologin, nej men då var det inte riktigt säkert in kring att beskriva vissa biologiska samband och sådär. Men i genetiken, där är du verkligen säker i att beskriva det här och utförligt och nyanserat förklara hur teorierna och modellerna har utvecklats. Så där kan du verkligen. Så jag kan se en progression. Och det är lätt för både mig och dig att se vad du får betyg i slutändan. Det är det ena. Sen tänkte jag också bara väldigt kort kika på eran matris i glokalt. Rätt år också. Här har vi det. Och då i, på biologisidan så har ni matrisen i biologi. Där. Hur ser den ut? Vad är det ni ska göra? Det här gäller ju alltså då den individuella uppgiften. Jo, då står det ganska tydligt här vad det är för några begrepp och teorier som ni ska hantera. Vilken typ av biologiska samband som ni ska hålla på med. Begreppen står där, ekosystemtjänster, ekologiska fotavtryck.
miljöproblem utifrån ett ekologiskt perspektiv. Det här är nog inget nytt för er. Det som är nytt är att ni kan testa det här målet. Kunskaper om biologins begrepp, modeller och teorier. Att nu kunna värdera modeller och teorier. Det kan ni göra faktiskt i den individuella uppgiften i lokalt även på C- och A-nivå. Och hur gör man det? Jo, när ni ska förklara sen hur man kan agera mer hållbart eller varför en vara påverkar socialt, ekologiskt, ekonomiskt på olika sätt. Då kan jag också säga att med hjälp av ekologiska fotavtryck har jag fått syn på, är det lätt att få syn på hur en vara påverkar miljön vid råvaruframställning till exempel. Eller råvaruupptagning. Eller vid förädling så har jag fått syn på att med hjälp av att använda ekosystemtjänster så har jag förstått att ekosystemen påverkas och att tjänsterna då blir mindre. Till exempel här i under min varas förädlingsprocess. Eller hur det nu kan vara. Livscykelanalysen är också jättebra att använda som modell. Den kan ni värdera. Den kanske fungerar jättebra för att få syn på hur en vara påverkar från början till slut. Men den kanske också har begränsningar. Och det kanske även ekologiska fotavtryck och ekosystemtjänster har. Det kanske är lätt att få syn på ungefär vilken typ av avtryck. Men det kan vara mycket svårare att beräkna exakt storleken på avtrycken eller på tjänsterna. Här ska ni alltså värdera, ni ska ha med det i er analys. Komplexa frågor, den här gången blir det lätt. Komplexiteten är där av sig självt. I och med att ni hela tiden hanterar olika perspektiv. Ni hanterar individ, samhälle, miljö. Och ni hanterar ekonomiskt, ekologiskt och socialt perspektiv på hållbar utveckling. Och ni ska då kunna förklara och analysera svaren på er individuella uppgift som kommer imorgon, torsdag, efter mässan. Och biologins betydelse här, inget konstigt, är ekologiska perspektivet helt enkelt. Nya frågeställningar att diskutera, ja, här finns det väl massor som ni skulle kunna tänka att diskutera. Allt ifrån att man vill ha bättre märkningar till hur svårt det är att ringa företag till exempel att få reda på saker eller hur det nu är. Precis de här målen har ni nu mycket, mycket större möjlighet att kunna fylla än vad ute i skogen ens kunde erbjuda. Här kan ni ta ställning och själva diskutera med välgrundande argument hur man kan handla och agera på ett mer hållbart sätt. Och sen kommer jag inte vara jättenoga med källor den här gången. Ni sitter ju i skolan och skriver och förbereder det inte hemma och så. Så att just det där målet är inte så viktigt. Men däremot så är det viktigt. Ni kan däremot bedöma här förstås informationens trovärdighet. Alltså vilken information ni har fått från företagen. Om det är trovärdigt eller inte. Och vissa kanske är det, andra kanske inte. Men det naturvetenskapliga språket vill jag bara peka på här. Att i det här fallet, på det här provet så handlar det om att ni använder begrepp på ett bra sätt. Så det är lokalt. Mastermatrisen. Jag hoppas att ni känner er trygga med att hantera era egna matriser. Vi kommer gemensamt gå igenom dem vid mittkursomdömena och de kommer efter julen.